Kör vi ett, det är tur.
Ni försvarar. Okej, 9 poäng där. Då kör vi grå, kom igen. Ja, exakt. En fot på varje sida. På varje sida. Så där. All right. Jag fram. Okej, jag har... Då kör vi. Bolli. Nikola. Okej, då är jag Victor. Yeah.
Aggressivt, aggressivt försvar!
Kom med grabbar, svart boll. Bort en poäng. All right grabbar, är ni med? Är ni med grabbar? Bort en poäng. Bort en poäng. All right, då kör vi. Boll in. Ja, det är bra. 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 Ja, det är
Okej,
Så kör vi. Bollen.
trappa på linjen, grabbar. Då kör vi. Right.
Grabbe. Alright. Yeah.
Bra, bra! Bra, bra!